Jag heter Denise Sjöberg och jobbar som sommarredaktör. Jag har bott i Tyresö kommun i hela mitt liv. Men jag känner ännu inte till någon Stefan Holmark, vår kommundirektör. Gör du? Jag heter Ebba Jonsson Zetterqvist. Och eftersom att vi nu feriearbetar på kommunikationsstaben så tänkte vi att det här är ett perfekt tillfälle för oss att lära känna Stefan. Här och nu. Så nu ringer vi upp Stefan Holmark. Ja. Hej och välkommen till den här intervjun, Stefan. Tack så jättemycket för att du ville vara med. Ja, men jättekul att få vara med. Så. Kul att ni tänkte på mig. Ja. Yes, så är du redo för de fem snabba frågorna? Alltid redo. Då kör vi. Sommar eller vinter? Ja, just det. Och det är lätt att säga sommar nu när man sitter här i sommaren, så jag säger sommar. Okej. Hund eller katt? Det var en svår fråga. Jag säger hund då. Jag har två katter, två hästar, tupp och höna. Och han ska antagligen köpa hund också. Okej. Chips eller godis? Godis. Fotboll eller hockey? Fotboll. Film eller serie? Film. Tack så jättemycket för dina svar. Och det var jättebra svar. Och jag höll verkligen med om den sista. Jag gillar också film. Ja, nu när vi nu känner dig lite bättre så går vi över till huvudfrågorna då. Och första frågan. Vad har du för roll i kommunen och vad innebär din roll? Ja, just det. Jag är ju kommundirektör. Och det är kanske inte så lätt att veta vad det är. Det är då högsta tjänstemannen. Så att i princip så kan man säga så att jag har 3000 medarbetare under mig. Så nu jobbar man ju inte på det sättet. Så. Men det innebär egentligen att jag sitter och hjälper den politiska ledningen och även de som sitter i opposition med massor av olika frågor och se till att vi följer upp och styr organisationen på ett sätt så det blir enkelt för politikerna att se vad som händer och inte görs och sådär. Mm-hmm. Men det låter lite flummigt, men det är väldigt övergripande så kan man säga. Okej. Ja. Men varför valde du just Tyresö kommun att jobba här? Ja men vet du vad, det var en bra fråga och jag har väl inte fått den så. Det är ju inte alltid så enkelt att välja, så kan man väl säga. Det kommer ni märka också när ni söker jobb. Men det första jobbet jag har i en kommunal förvaltning. Det kändes helt rätt när Tyresö kom ut här. Nästa fråga. Men observera, det är inte jag som har valt. Alltså jag väljer ju Tyresö, men till syvende och sist är det ju någon som väljer mig. Jag ska ju anställa så att säga. Men i din roll då som kommundirektör, känner du att du har ett stort inflytande på frågor som rör ungdomar och unga vuxna? Ja, jag har jättestor möjlighet att påverka det. På vilket sätt då? Ja, men man sitter ju som högsta tjänsteman, så har man absolut, för när det blir då de här viktiga frågorna, de kommer, alltså det är ju massor med frågor som hanteras i vår organisation, men när det blir de stora viktiga frågorna som är avgörande för ungdomar, hur ungdomar ska kunna utvecklas i Tyresö kommun, så blir de, då hamnar de på hög nivå och då på politikernas nivå kan man säga så, och då blir det så att jag kommer alltid ha en insyn i de frågorna och möjlighet att påverka, stor möjlighet skulle jag vilja säga faktiskt också då. Och vad har du för framtidsvision för Tyresös ungdomar? Ja, och då jag brinner ju särskilt mycket för ungdomar då eftersom jag själv då, jag bor i ett område som är idag av polisen klassat som är utsatt då, så att och mina barn är uppvuxna i de här områdena, så att jag kan ju se då här då de här att det finns olikheter idag där barn med olika uppväxtmöjligheter, som har vuxit upp med olika, i olika områden och så här, men inte har samma möjlighet riktigt så. Vad bra. Ja. Och nu kommer en liten intressant fråga då. Så hur var du i tonåren? Vad gjorde ni för hyss på din tid? Jag är ledsen att behöva svara så här då, tror jag. Jag var nog ganska nördig. Så. Jag var jätteaktiv när jag var tonåring. Jag hade jättemycket fritidssysselsättning. Så att i princip så jag hade nog nästan ingen ledig tid. Utan den tiden jag var hemma, man pluggade inte så mycket heller. Men du vet, det fanns inte så mycket tid över. Jag hyss, ja det kanske man gjorde, men det är väl ingen som jag kommer inte ihåg så. Sådär. Jag är ju enäggstvilling, så att enkelt var det ju att se till att man blandades ihop med min tvillingbror, så kan man ju säga. Ja, men enäggstvilling säger man. Men
Blir du igenkänd ofta när du är ute och går i kommunen och så? Är det många nej, som nej, går fram? Det skulle jag vilja säga att det blir jag inte. Mm. Men du skulle inte klassa dig själv som en lokalkändis då? Nej, det skulle jag inte göra. Nej, okay. Nej, och jag har ingen ambition att göra det heller. För att jag tycker att ljuset ska falla på våra politiker som leder ja. Kommunen. Ja. Du kanske blir en lokalkändis efter den här intervjun. Ja, okay. Ja. Men tack så hemskt mycket Stefan för att du har velat vara med på den här intervjun och kommit med så bra svar. Ja. Verkligen, nu tack tror väl. Vi att alla kommer att ha koll på vem du är. Verkligen. Ja. Ja. Tack själv, jättekul och kul att få höra er också då. Spännande, ni borde ju köra podd, ni borde ju liksom köra...